Hej, det är vi som är familjen Kvist och det här är vår första video hos familj vecka för vecka. Jag heter Josefin. Jag heter Emil. Och vi har två pojkar som heter Melker som är 3,5 och Alfred som är 1,5. Melker är autistisk och har selektiv ätovilja, men det tänkte jag berätta mer om sen. För nu ska vi laga mat och ni ska få hänga med på en matsituation. Här har vi Melker. Hej. Hej Melker. Och här borta har vi Alfred. Hej Alfred. Nu ska vi snart äta mat och idag blir det ris och chili kyckling och blomkålsyoghurt. Och jag tror inte att Melker kommer vilja äta, så vi har förberett lite köttbullar för han också. Ska vi duka fram? Kom! Kolla här! Ge den till lillebror. Nej. Får mamma duka fram? Kan du ta den här mycket, Melker? Ja, bra! Är det gott med chili kyckling? Vad
Var det äpple du ville ha? Vad duktig du är som äter. Nu har vi ätit och det är i stort sett så där alla våra måltider ser ut. Melker har som sagt selektiv ätovilja och det innebär att han knappt äter någonting. Väldigt få livsmedel. Just nu är det falukorv, köttbullar, mackor och äpplen i stort sett som går ner. Allt annat vägrar han och ibland vägrar han till och med det han brukar vilja äta. Men tack vare hans autism så är han inskriven på habiliteringen. Och där har vi mycket hjälp från dietister, psykolog och andra som jobbar där. Och varje fredag så är han där på matskola. Då är han där en timme och de försöker successivt få han att närma sig mat som han annars inte brukar äta. Vi var väldigt tveksamma till det här med matskola i början. Det kändes som vi skulle utsätta honom för någonting som han verkligen inte tyckte om. Men det har visat sig att vi hade fel. För han tycker att det är jätteroligt där och han tycker att han är ju obekväm med maten. Men så fort han visar någon tendens till att bli obekväm så backar man undan. Så han blir aldrig obekväm ändå. Och han har gjort enorma framsteg. För förut så fick han panik av kladdig mat. Men i fredags rörde han till och med på skum utan att tveka. Så det är så stort för oss. Har du också erfarenhet av autism eller selektiv ätovilja så får du jättegärna ge tips på vad ni gör. Eller bara berätta om er. Det vore jätteroligt. Så ses vi nästa vecka igen.